Hej alla tittare och välkommen till denna topplista där jag ska utse de 10 bästa Call of Duty-spelen. Detta handlar enbart om spel som släpps till både konsol och PC, men ingen av de bärbara konsolerna vill jag notera här. Och följande kommer här. Nummer 10, Modern Warfare 2. Jonsson McTavish från föregångaren Call of Duty 4 Modern Warfare är medlem i militärorganisationen Task Force 141 där man även styr Gary Rhodes Sanderson. Man tar även rollen som Joseph Allen i amerikanska armén och Soap. I spelet jagar Task Force 141 Vladimir Makarov, ny ledare i ryska ultranationalisterna som tog över efter att Imran Zakayev dog i striderna i föregångaren. Man besöker platser som Ryssland, Brasilien och USA. Samtidigt strider USA mot Ryssland i ett tredje världskrig efter att Joseph Allen deltog i en terroristattack under täckmantel för att spionera på Makarov. Denna händelse, som i nivån kallas No Russian, blev kontroversiell. Spelaren kan spela igenom nivån utan att döda civila eller kan hoppa över nivån genom att gå in på pausmenyn. Spelaren blir också varnad första gången där man blir informerad om våldsamt innehåll. Nummer 9, Advanced Warfare. Utspelas i framtiden där man tar rollen som Jack Mitchell i USAs armé som i inledningen strider mot nordkoreaner men mister sin vänstra arm som tvingas avsluta sin tjänst. Under en begravning möter han Jonathan Irons som miste sin son i strid och erbjuder Mitchell en avancerad protesarm och går med i militärföretaget Atlas. Spelet har en spännande handling om avancerad teknologi och om ett militärföretag med Troy Baker som Mitchell, känt för olika röstroller i dataspel, och filmskådespelaren Kevin Spacey som Irons. Kampanjen är mer intressant än spelets multiplayer-läge i min åsikt. Spelet har intressanta vapen som bland annat granater som skannar områden med fiender och målsökande granater. Nummer 8, World at War. Utspelas under andra världskriget där handlingen är uppdelad i två kampanjer där man spelar som C. Miller i amerikanska armén och Dmitrij Petrenko i sovjetiska armén. I amerikanska kampanjen strider man mot japaner i Stilla havet och i sovjetiska armén strider mot tyskar på östfronten. Spelet har välkända skådespelarna Kiefer Sutherland i rollen som korporal Roebuck och Gary Oldman som sergeant Reznov. Spelet är också första i serien med spelarläget Zombies där spelarna måste försvara sig mot attackerande zombier med den första kartan Nacht der Untoten, som är tyska för De odödas natt. Den följdes av ett antal kartor som släpptes som nedladdningsbart till spelet och släpptes även till senare spel. Nummer 7, Black Ops 3. Ett annat spel som utspelas i framtiden. I spelet tar man rollen som en manlig eller kvinnlig soldat som blir opererad efter att ha skadats allvarligt mot en robot under ett räddningsuppdrag. Spelen har teknologiska förmågor och vapen som man kan välja innan man börjar i en nivå. Detta är kanske en av de mest ovanliga berättelser i serien om teknologi och spelets fiender. Spelet har också ett nytt spelläge som kallas Nightmare som man låser upp efter att ha klarat kampanjen där spelaren strider mot zombier istället. Spelläget Zombies fortsätter med ett yngre versioner av Richthofen, Dempsey, Nikolaj och Takeo som reser till olika platser där deras äldre versioner befinner sig. Fyra nya figurer medverkar i Shadows of Evil som utspelas i Morgue City under 1940-talet. I rollerna gör skådespelarna Jeff Goldblum, Heather Graham, Neil McDonough och Ron Perlman rösterna till figurerna. Black Ops 3 är sista spelet i serien som släpptes till PlayStation 3 och Xbox 360. Dock har dessa versioner inget kampanjläge. Nummer 6, Infinity Warfare. Till skillnad från andra spel i serien utspelas detta spel mestadels i rymden där man strider mot militärorganisationen SDF och dess ledare Salen Kort spelad av Kit Harington. När spelets trailer visades blev den tyvärr en av de mest ogillade på YouTube. För mig var det spännande och dramatiskt gjort där man följer Nick Ray spelad av Brian Bloom som har gjort olika röstroller i tidigare spel som var också med och arbetade på spelets manus. Spelet har intressanta vapen som bland annat en granat som gör en yta viktlös och krabbliknande bomb som går till sitt mål. Infinity Warfare har också en ny berättelse i Zombies där fyra ungdomar sugs in i en bioduk och hamnar i filmens utspel i olika tidsperioder.
I varje nivå kan spelaren få hjälp av skådespelare som är också fast, som bland annat David Hasselhoff som befinner sig i en av DJ-båsen på nöjesfältet Spaceland. Nummer 5. Black Ops 2. Detta spel utspelas i två tidsperioder där ena utspelas under 1980-talet där man styr Alex Mason under det kalla kriget och 2020 styr man Alex son David Mason i ett krig mot Cordes 10 som styrs av ledaren Raul Menendez. Till skillnad från andra spel i serien har Black Ops 2 en icke-linjär kampanj där man kan få se alternativa slut beroende på hur spelaren gör i spelet som till exempel rädda en viss person. Spelet har som i tidigare spel zombies där man får spela andra figurer som kämpar i sin överlevnad. Det släpptes en ny handling där man spelar yngre versioner av Richthofen, Dempsey, Nikolaj och Takio under första världskriget där figuren möts och en förklaring hur Sobier kom till. Detta är också första spelet i serien som släpptes till Wii U och var bland de första spelen som kom när konsolen lanserades. Nummer 4. Modern Warfare. Det första spelet i serien utspelas i modern tid. I rollen styr man John Soap McTavish som är en ny medlem i militärgruppen Special Air Service och möter ledaren Captain Price som är på uppdrag att hindra ett nytt inbördeskrig i Ryssland där ryska ultranationalister ligger bakom och dess ledare Imran Sakaev. Samtidigt strider amerikanska trupper mot rebeller i ett land i Mellanöstern där spelaren styr amerikanen Paul Jackson. Spelet var väldigt populärt men fortfarande omtyckt av både spelare och kritiker. En av de mest intressanta nivåer utspelas i Pripyat, Ukraina där Tjernobyl-olyckan spreds. I nivån spelar man som Price i en tillbakablick där han och kollegan Macmillan försökte döda Sakai och smyger omkring i områden med beväpnade ultranationalister och letar efter en plats där de kan ha bra ställe att eliminera Sakai under ett möte. Spelet släpptes senare i en remasterad version till PC, PlayStation 4 och Xbox One med förbättrad grafik och förnyat innehåll i multiplayer. Nummer 3. Black Ops. Utspelas under kalla kriget och är en uppföljare till World at War. I rollen styr man som Alex Mason som försöker döda Fidel Castro tillsammans med sin trupp men blir fångad och skickad till ett sovjetiskt fängelse i Vorkuta. Mason träffar Victor Reston som tidigare medverkade i World at War och berättar om ett uppdrag under andra världskriget där han tillsammans med en trupp fångade tyske vetenskapsmannen Friedrich Steiner som arbetade på Nova 6. Som är ett kemiskt vapen. Dragovich valde ut resten av några ur sin trupp som försökspersoner som visade hur brutal gasen dödar. Reston lyckas fly när en brittisk trupp anländer till platsen och Reston spränger sedan fartyget. Båda lyckas göra uppror i fängelset och fly. Mason lyckas ta sig därifrån men Reston följer inte med. Spelet har många välkända skådespelare som gör röster till figurerna i kampanjläget med Sam Worthington, Gary Oldman, Ed Harris och Ice Cube. Den har många kända miljöer som utspelas under denna tidsperiod som Vietnam, Pentagon och Kuba. Zombies har andra figurer som medverkar, en som utspelas i Pentagon och en med skådespelare under en filminspelning. Som i tidigare spel finns återkommande figurer. Nummer 2. Modern Warfare 3. Fortsättning där medlemmar i Task Force 141 letar i jakten på Makarov och personen som arbetar för honom. Samtidigt strider USA mot Ryssland i olika länder. Ny figur är Yuri, en före detta medlem i Spetsnaz som spelar en viktig roll i spelet som hjälper Soap och Price i de olika uppdragen. Spelet har många intressanta nivåer som utspelas i bland annat England, Tyskland och Frankrike. Den har också en nivå där man tar rollen som livvakt till Rysslands president när flygplanet blir kapat och måste skydda presidenten. Det är också första spelet i series multiplayer med spelarläget Kill Confirmed som infördes i senare spel. Spelarläget går ut på där spelen ska samla in dog tags, det vill säga identitetsbricka. Laget med flest vinner. Modern Warfare 3 är det sista spelet i serien som släpptes till Nintendo Wii. Nummer 1. World War 2. Första spelet sedan World at War som utspelas under andra världskriget. Handlingen kretsar kring en grupp amerikanska soldater som inledde i Normandie och senare genom Europa. Det här är ett av de mest snygga spelen som släppts till PlayStation 4 och Xbox One. Den har många episka strider mot tyskarna på olika platser i Frankrike, Belgien, Luxemburg och Tyskland. Man tar även rollen som en kvinnlig medlem i franska motståndsrörelsen i förklädnad som tar sig in i ett tyskt högkvarter i Paris för att möta person och placera ut sprängmedel.
Spelets trailer hyllades stort som folk har längtat att spela andra världskriget som de första Call of Duty-spelen handlade om. Det är också första gången på länge där spelare använder begränsad hälsa som behöver första hjälpen-paket i spelets kampanj istället för återgenererad hälsa som används i andra spel. Vad tyckte ni tittare om min topplista? Vilka är era favoritspel i Call of Duty-serien? Jag hoppas att detta avsnitt har varit intressant och kommentera gärna, för den här videon tog mig jättelång tid att förbereda. Och se gärna mina andra topplistor här på YouTube.